Hej allesammans! Nu har vi landat hos oss på Konstnärernas Riksorganisation och idag ses vi här för att diskutera en ny rapport som vi har tagit fram på kansliet Ateljéerna i Sverige. Rapportförfattare Jon Brunberg som sitter tillsammans med mig här idag och rapportförfattare har även varit Eva Månsson, verksamhetschef på Konstnärernas Riksorganisation. Jag heter Sandra Tuvesson och jobbar som strateg hos oss på organisationen. Jag tänkte att jag börjar med att ställa första frågan till dig direkt, Jon. Ja. Varför har Konstnärernas Riksorganisation sett ett behov av att göra en ateljérapport av det här slaget? Man kan väl säga så här att det finns flera anledningar, men en anledning är att det finns inte riktigt något. Ateljéerna är väldigt viktiga för konstnärer. Alla konstnärer behöver en ateljé, en arbetsplats att vara på, men det finns egentligen inte så mycket. Ateljéerna är inte kartlagda i någon vidare omfattning. Det finns inga. Så att vi vet inte speciellt mycket om dem, trots att de är väldigt viktiga för konstnärlig produktion. Så med tanke på att det har varit väldigt mycket, vad ska man säga, diskussion omkring ateljéerna, speciellt i Stockholm, men framförallt i storstadsregionen, och så har vi sett en utveckling där stadsutveckling och byggboom tränger ut ateljéföreningar, och så har det funnits ett behov att ta fram en slags kartläggning över och få en slags blick på, översiktsblick på hur status är för ateljéerna i Sverige. Det här är den första utredningen i det slag som har gjorts? I alla fall vad jag vet, och i alla fall de senaste decennierna. Det är möjligt att det finns något längre tillbaka i tiden, men jag tror faktiskt att det är den första kartläggningen av det. Av det här slaget. Ett decennium är ganska lång tid när utvecklingen går så snabbt. Ja. Så det är fantastiskt. Ja. Jag tänkte jag vill fråga dig hur arbetet har gått tillväga rent praktiskt. Att den här rapporten är ju liksom baserad på en enkät som egentligen är, som vi skickade ut för våren 2019 till ateljéföreningar, kollektivverkstäder och också till medlemmarna i Konstnärernas Riksorganisation. Och den innehöll ganska många olika frågor till olika typer av ateljéer och kollektivverkstäder. Mm. Och vi fick då svar från 29 ateljéföreningar som i sin tur har 467 ateljéer. Sammantaget, ja. Mm. Som de ansvarar för eller som de hyr. Eller att man har en egen ateljé i sin bostad eller i ett hus som man själv äger. Just det, för det är det många som har också. Det är också många som har det. Så att det, och det är den största, där fick vi in 130 svar. Så att det är liksom den största gruppen i undersökningen på det. Och så, ja. Upplever du att du fick en stor regional spridning i landet? Ganska stor. Det är ett visst Stockholmsfokus. Jag tror att 47% av alla, om man räknar antalet ateljéer då, som är ju då sammanlagt i den här undersökningen, omfattar ju då ungefär 600 ateljéer, så är tror jag 47% i Stockholm. Just det. Och sen kanske, om jag inte minns fel, så är det 8% kanske i Göteborg. Mm. Men sen så är det, förutom det, så är det då spritt över hela landet. Så att det är från Luleå i norr till liksom, ja. Ner till hålarna i Skåne. Ja, men ungefär. Så att det finns liksom, det är vitt och brett. Ja. Vad är det som har varit svårast i arbetet med enkäten och samarbete, utvecklingen av rapporten? Det som man har visat, eller liksom som har på något sätt framkommit i det här arbetet, är ju att det är en ganska komplex materia. Det är liksom mycket olika typer av aktörer. Det är privata fastighetsägare, det är kommuner, det är regioner. Vad är det som gör att det blir komplext när det är olika huvudmän? Flera olika saker. Dels har folk olika typer av avtal och kontrakt. Olika. Det finns en uppsjö av olika lösningar och som olika föreningar har tagit fram. Olika modeller för hur man driver ateljéföreningar. Så det är väldigt mycket best practice på väldigt många olika ställen. Ja, och det kan se olika ut lokalt beroende på vad det finns för typer av stöd. Alltså Stockholm har ju till exempel ett ateljéstöd, och där Stockholms kommun ansvarar för väldigt många ateljéer, men det ser ju inte ut på samma sätt i landet. Det är inte så många kommuner som till exempel har ateljéstöd, så det blir väldigt olika förutsättningar också över landet. Vad betyder ateljéstöd? Ett ateljéstöd är ju egentligen, i Stockholm så får ett antal, jag kommer inte ihåg exakt, men det är flera hundra som varje år får ett bidrag, ett slags näringsbidrag kan man säga, för att som till hyran av en ateljé. Och då är det för att den kommunen eller regionen tycker att det känns viktigt att subventionera och säkerställa att man har
professionella konstnärer som verkar. Ja. Så det är en politisk prioritering helt enkelt att man, vill säkerställa att det finns möjlighet för konstnärer att finnas. Ja. Mm. Stockholms stad har ju, tror jag, nästan över 400 ateljéer i sitt bestånd som man hyr ut till konstnärer. Och sen så har man då ett ateljéstöd samtidigt också, ateljékö. Men det är ingenting som händer av sig själv om man inte jobbar strategiskt med det? Nej, och det, jag tror att det har man gjort i konstnärskåren, så har man, är det här någonting som man har jobbat med och som staden har jobbat med länge. Vilka slutsatser har du kommit fram till som rapportförfattare när du har arbetat med det här materialet? En slutsats är väl att det behövs en djupare kartläggning av hur av ateljéerna. På nationell nivå? På nationell nivå, ja, helst. För det finns ju inte heller riktigt några program på nationell nivå för just ateljéerna. Utan det har ju setts ganska länge, tror jag, som en kommunal angelägenhet framförallt. Men sen så är det viktigt, tror jag, att komma ihåg, och det är också när man pratar med beslutsfattare, att produktionsplatserna och ateljéerna syns inte så mycket, men de bidrar också till ett konst- och kulturliv på en plats. Därför att där konstnärer etablerar sig och där konstnärer arbetar, där vill man också skapa andra typer av verksamheter för att visa konst eller andra typer av konstnärlig infrastruktur. Så det är en slutsats. Och en slutsats är väl också att man behöver ha olika typer av andra stödform eller stödfunktioner för ateljéer. Att det kräver också att man annan typ av juridisk hjälp och annan typ av för avtalsskrivningar och så. Många ateljéföreningar är ju till exempel ideell förening. Jag tror att 2/3 av ateljéföreningar, ideella föreningar. Och det är inte säkert att det är helt optimalt för det kan ställa till problem till exempel när det gäller momsen, att den inte går att dra av och så vidare. Så här skulle man också behöva göra ett arbete kanske också på nationell nivå. En översyn, för att förenkla och för att och tydliggöra. Och det har blivit lite tydligare också i coronan när att många ateljéföreningar har inte kunnat till exempel ansöka om det här hyresreduceringen som staten införde för utsatta näringar, därför att man inte är rätt registrerad hos Skatteverket och sådär. Ja. Man fick ju inkluderat det i vilka aktörer som fick dra av, men då var det alla som inte ändå kunde använda sig av det. Det var vissa som råkade ut för problem, det vill säga att de var tvungna att och registrera om sig på olika sätt hos Skatteverket. Den här pandemin har ju medfört framförallt fruktansvärda och negativa saker, men på vissa sätt så sätter det ju blixtlampan på saker som befinner sig inom den kulturella infrastrukturen och ges uppmärksamhet. Så förhoppningsvis kan det komma goda saker ut av det här. Ja. Jag tänkte fråga dig, finns det någonting som du är extra förvånad över efter att ha grävt? Alltså det är väl lite så där att man får vissa saker bekräftat för sig kanske. Lite så. Vi tittar till exempel på är det här verkligen där med höga med hyresnivåer och så? Är det verkligen stor skillnad mellan storstadsregionen? Det är ju det, jämfört med övriga landet. Alltså Stockholms stad, Göteborgs stad, så är ju hyresnivåerna dubbelt så höga. Och sen så är det intressant också, något som man glömmer bort, tror jag. Vi pratar ofta om det som en kommunal angelägenhet, men privata fastighetsbolag är väldigt viktiga som hyresvärdar för ateljéer. Och de behöver också på något sätt omfattas. Om man gör insatser så får man inte glömma bort att de också finns. Och det är också en ganska komplex värld med olika typer av aktörer. Jag förstår det, att blanda in olika huvudmän som har helt olika uppdrag. Ja. Och sen så är det ju, det ställer också till problem till exempel att konstnären är också själv, en ateljéförening är också själv hyresvärde till sina medlemmar. Så att det blir också uppstå en massa märkliga situationer också i flera led, så att säga. Men hur ska man göra för att förbättra och förenkla situationen, tänker du? Ja, det är en bra fråga. Jag tror att man framförallt så behövs mer kunskap. Det behövs kunskap hos beslutsfattare. Jag skulle gärna se någon slags nationell, någon funktion inom kanske hos Kulturrådet eller Konstnärsnämnden, att man också börjar lyfta ateljéfrågorna på
på den nivån. Det här är ju en fråga som rör inte bara bild- och formkonstnärer, det rör ju också film, filmkonstnärer och andra som arbetar på produktionsplatser. Absolut. Så att det är ju ett fantastiskt bra medskick till politiken, att det behövs en medvetenhet på nationell nivå och ett agerande. Mm. Framåt. Vi har också bett alla respondenterna att liksom göra reflektioner över hur de ser på framtidens ateljéer. Och det är ju en ganska, tyvärr ganska pessimistisk bild som de ger. Man är ganska orolig för sina arbetsplatser. Och ofta är det så, jag brukar säga så här, att det finns ingen brist på ateljéer i Sverige. Det finns en brist på betalningsförmåga hos konstnärerna. Mm. Och det här måste också bli tydligt för beslutsfattare och liksom att man... Vi har i princip marknadshyra på kommersiella lokaler och det blir oftast väldigt stora kontraster med vad konstnärer har råd att betala. En yrkeskonstnär som tjänar i snitt 13 000 i månaden. Precis. Så att det där måste man också vara medveten. Beslutsfattare måste också bli medvetna om hur det ser ut. Och att det, ja. Så på samma sätt som vi har beslutsfattare idag som pratar om hur viktig kulturen är för vårt samhälle. Ja. Det betyder också att då måste man ge goda sociala ekonomiska villkor till konstnärerna att verka. Ja. Men det betyder också att man måste ge förutsättningar för konstnärerna att verka. Det är grunden för den förutsättningen. Finns det inga arbetslokaler så kan inte konstnärerna verka. Eller man kan inte bara, en kulturpolitik kan inte bara byggas upp kring det som visas utåt för en publik. Utan det måste också finnas produktionsplatser. Mm. Men då har vi ett väldigt tydligt medskick. Finns det något annat som du tänker kring slutsatserna som du skulle vilja föra fram? Ja, det är väl det här liksom att man behöver få in ateljéer och andra produktionsplatser i stadsplaneringen till exempel. Det är ju någonting som man också skulle vilja se liksom tydligare. Och där finns det ju en politik som heter Gestalta livsmiljö som vi har flera expertmyndigheter som samverkar kring. Boverket, Riksantikvarieämbetet. Ja. Konstrådet och Arktis. Så det här är ju viktiga frågor som finns på den nivån. Men den här frågan glöms ofta bort, tänker du? Nu är inte jag någon expert på stadsplanering. Men jag tänker att den oftast glöms bort. Att den liksom, eller att inte riktigt kan hanteras på något sätt. Just därför att det finns såna... Det passar inte riktigt in i den här modellen för marknadshyror och så vidare. Så att man behöver göra speciella insatser. Men i styrdokument så kan man ofta läsa att... En stadsplanerare tycker att det är otroligt angeläget att ha kulturell verksamhet. Ja. Men då saknar man ofta medvetenheten om vad det faktiskt också bör vara på sin budgetpost, tänker jag. Kring det. Ja, precis. För jag, precis som du säger så tror jag att väldigt många beslutsfattare, förvaltningar, man vill på något sätt få med produktionsplatser i stadsplanering. Det finns en medvetenhet omkring att det behövs, men man har inte nått dit. Nej. Man vet inte riktigt hur man ska nå dit. Så. Och hur ska man nå dit då? Ja, det är inte jag säker på att jag har något bra svar på. Men det finns ju arkitektbyråer tror jag, som har tagit fram också olika typer av modeller. Något som är intressant som jag har tittat lite på är ju i Göteborg så har man pratat om att införa, eller så har man fattat ett beslut om att införa kulturhyror som är en slags platt där alla betalar lika mycket och det är för kultur- och föreningslivet som omfattar, tror jag, som är tänkt att omfatta 280-tal verksamheter. Det ska bli spännande att följa, jag har också sett det. Ja, och en sån typ av utredning tror jag har gjorts i Stockholm för några år sedan, men som kanske kan tas upp igen. Så att det finns ju liksom olika typer av modeller som man kan titta på. Sammanfattningsvis så kan man väl säga att ateljéer och produktionsplatser existerar inte av sig själva. Det krävs prioritering från huvudmännen helt enkelt och en långsiktighet. Det tror så att jag, vi inte står om 10 år med en helt annan verklighet. Ja, nej, det är absolut. Alltså man måste vara... Och det är ganska akut. Ja, det är ganska akut. Mm. Absolut. Mm. Vi, som sagt, den här byggboomen som har varit har ju drivit upp hyreskostnader och hyresnivåer. Och när vi tittar på så till och med inom Stockholms stad så kan det vara enorma skillnader. Alltså Så man kan egentligen säga att med det här pilotprojektet, utredningen, så eftersöker ni någon som kan ta en större helhetsbild och skapa mer kunskap.
att ta bättre beslut? Ja, det vore, jag tycker att det vore rimligt att man tittade på det inom de stora statliga institutionerna. Men då säger vi att från Konstnärernas Riksorganisation så önskar vi att staten tar kulturpolitiskt ansvar för den här otroligt viktiga frågan. Ja, det tycker jag. Tack så jättemycket, Jon Brunberg. Tack själv, Sandra. Att du kom och snackade med mig om ateljérapporten. Mm. Tack själv. Tack.